Jobs, Gocken och Lisbeth, eller snarare kanske Lisbeth och Gocken, är ju så kopplade till freden efter kriget. Eller freden före kriget faktiskt. Då Enko gjorde den stora utställningen då de med sina tryckta textilier och sin keramik visade, kan man säga, ett nytt, soligare, alternativt liv efter en lång tid bakom rullgardiner och olika typer av täckta fönster. Så det var, på sätt och vis kan man ju säga att det blev en explosion när de på sitt moderna vis, för det var verkligen modernt sätt att behandla den svenska floran, ängen, och föra över det till tryckta typer. Och det var faktiskt spännande, och folk upplevde det som en befrielse, deras elegant, stiliserad och samtidigt naiva tilltal.